I denna video så reser jag och mina vänner ut till en scouterö. Vi kommer försöka överleva i 24 timmar. Vi har bara med oss de allra viktigaste ingredienserna för att överleva i naturen. Så glöm inte att gilla den här videon, prenumerera på kanalen ifall du är ny här, samt tala om för mig i kommentarerna vad du vill se oss göra som en 24 timmar challenge i nästa video. Dessutom, om du räknar hur många gånger vi säger survival och kommenterar det, så har du chansen att vinna en shoutout i nästa video. Men nu kör vi. Wazakata! Alright, allihopa, när det handlar om att överleva, då gäller det att ha mat. Men vi får inte ha hur mycket mat som helst. Och hell no, nej. Vi kommer bara leva på Hadoumi. Det är det bästa. Om du ska ändå leva ute i skogen, då är det Hadoumi som gäller. Very nice. Det här är allt du behöver. Tina, yes. Vet du vad som krävs för att överleva? Det krävs en jäkligt bra humör. Det är det enda, alltså. Jag lovar. Och då måste vara stark också, så det är därför jag har dig. Nej, det är därför vi har Robban. Ni vet hur det ligger till, ni som känner mig. Jag kommer sitta där, jag kommer äta min pudding. Robban, han ska hugga ner ved. Sen hoppas vi på det bästa. Det är trots allt överlevnad. Vad som helst kan hända. Martina, är du beredd på det här? Jag säger som en scout. En gång redo, alltid redo. Någonting. Uff, alltså man vill ju ta en sån här jävel. Det här är så här nice, men det här är inte till för överlevnad. Så vi tar bara en. Börja. För att överleva riktigt bra så måste du ha med en Robban. Det är det viktigaste ingrediensen. För vem kommer hugga ved? Om inte med de här maskinerna. Jag ska hugga ved. Oh god damn girl, yeah, you like that shit. Mm-hmm. Det här är allt vi har fixat. Kolla vi har två påsar redan. Alltså vi måste överleva. Bror, de här, de behöver energi också, alltså. Jag har inte det, Robban, jag behöver bara en halv påse. Bro, jag ska bara käka spaghetti. Jag ska lägga in min hand där och bara I need my protein. Ekologiskt. Like Sampe, ägg varje dag, alltså. Jävla vad ägg liksom. Jag är rädd, hörni. Jag är rädd. Vad tycker du är viktigaste för överlevnad? Oj, någonting ätbart känner jag. Jag är väldigt beroende av att det ska finnas något där. Mat är bra, eller hur? Ja, verkligen. Ja, men det har vi gott. Perfekt. Kolla på de här bisserna. Macklivet. Hej Lupa, är det här för nära eller? Är det för nära eller? Välkommen till ännu en till överleva ute på en öde ö. Vi har hela gänget samlade precis här. Säg hej gäng. Hey, wow. Let's go. Det är good times, det är good times. Jag vet ni längtar efter en till sån här video. Vi har allt vi behöver, det här kan vara survival. Vet du hur man överlever i skogen? Man ska ha en hatt, det är det viktigaste. Och sen har man Robban, för han löser allting. Jag fixar allt, inga problem alltså. Är ni redo för det här? Ja, jag är redo. Som sagt, det här är överlevnad, så vi håller saker minimalt. Hörrni, om ni ska överleva ute i skogen, ni behöver ha minimalt med saker. Därför har vi enbart allt det här. Det blir lite överlevande, men det blir för det mesta good times. Ni vet hur det ligger till, så häng med på ännu en till video. Det blir nice. Jag bryr med det. Okej, som vanligt, vi försenar till båten. Jag fattar inte ens det. Spring! Survival! Vi måste hinna. Nej, inte bullarna. Survival! Vad vet du om survival? Jag vet allt. Survival! Nej, inte toffefilt. Vi behöver toffefilt. Survival! Jag vet inte vad jag ska säga, jag tar kakorna också, tror jag. Fan vad nice. Tjena gänget, tack för att ni väntade. Nu kör vi. Tjena Hannes. Ingen social distancing här på den här båten, men det är survival. Tror vi kommer överleva det här? Jag hoppas det. Jag ska fixa så vi överlever det här, inga problem. Jag har gått på scouterna, jag kan det här. Jag kan mina knopar, jag kan Robbans knopen. Jag kan också knopar. Jag kan allting, för jag går in på YouTube och så söker jag bara how to be a scout. Vi har massa scouter här som kommer hjälpa oss om det är problem, alltså jag lovar, de här kommer hjälpa oss. Alla som människor är scouter. Vad vet ni om överlevnad? Alltså det här, vi lever ju redan nu liksom. Ja eller? Nice. Vad ska vi tänka på? Dö inte. Det är typ det bästa jag kan ge för överlevnad. Survival. Såg du min TikTok? Ja, det gjorde det. Jag såg Hydra också. Såg du Hydra också? Hydra survival, ta mitt konto. Vad ska du göra ute på? Vi ska jobba 3 veckor i båthamnen. Folk som dig och seglar och så vidare. Ska du lära mig segla? Ja, brorsan, vi kör. Survival. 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 Jag håller på att dö, det är redan för varmt. Survival. Funhouse active, king of the palace, rubber like Malcolm, balled up fist in the air to the fast lit. Yeah, hands up in the air to they gun me down. I keep it on it, they crunching the numbers, I'm getting wild. Yeah, buddy. Yeah. You got me when I cop the Porsche with the porcelain skin. Grip the wheels at the horses. Why they try? I don't know.
tappra hjältarna som lastar på traktorn så vi kan ta oss ut till campingplatsen för att börja överleva ut på den här fantastiska episoden. Ja, ah, ska det bli kul att överleva i den här skogen? För ingen vet vad som händer på den här ön. Åh, helna. Oh my god, hon har gjort det för wow. Sådär. Nej, nej, men aha. Du är ju skillad. Wow. Oj, det här var värsta. Varför känner jag mig som en fritidsledare? Hej, vad mycket grejer det var. Survival. Okej, vi är på ön. Det är inte riktigt survival som jag hade tänkt mig. Man kan tvätta händer här. Och det är nice. Kom ihåg, tvätta era händer. Det är inte nice. Man torkar sig i rumpan liksom. Pappret går sönder. Då måste man liksom, det är väl inte nice. Tvätta händerna, vadå? Man kör ju bara. Jag vet, det är det. Så bara drar man det på väggen, du vet så. Ja. Ja. Nice. Vi kör med gräs. Survival. Idag, 28 juni, ska det här sektfolket be om lycka. Jag menar, de här bra människorna be om lycka. Vadå? Så om det är söndag och jag vill be för kärlek. Nej. Då kommer Gud straffa mig. Kom ihåg det, kids. Ni får inte be för kärlek på en söndag. Jesus kommer spotta. All right, straight up. Vi hamnade på en scouterö. Det är det som kommer hända. Det är survival. Men med scouter. Vi är i Vässarö. Känner ni till det här? Ni kan lämna en kommentar. Vi kommer i alla fall skoja omkring här. Och sen så kommer vi paddla ut till en specifik ö. Och det är där som Ödeö kommer vara till. Häng med. Ja, här har vi en slags kyrka. Där uppe har vi varelser som gör det mest av allting. Shut the fuck up! Tyst! Exakt. Har du bott här? En månad varje sommar. Det här är ju bra, Stille. Är det bara för att du var prästens dotter? Ja. Prästens dotter? Det låter så kul. Nej, jobbar. Han är inte bannlyst härifrån. Han vet inte vad hände. Prästen som är bannlyst. Oh. Det där är såhär next level. Han är såhär, jag kan tänka upp på natten så går han ut med kors och typ såhär silversvärd och bara dödar fucking varelser i skogen. Jag skojar, han är för god alltså. Ser du bara det för kameran på? Varför är han bannlyst? Berätta. Vi kan filma till min blogg. Jag har inte lika många följare. Vad händer? Vad håller du på med? Är han bannlyst? Vad har han gjort? Vad har han gjort alltså? Har han slaktat en demon på ett fel sätt eller? Vet du, vi googlar. Bannlyst präst från Vässarö. Jag kan berätta den storyn vid lägerelden sen ikväll. Läs inte på skylten vad det står där alltså. Max 120 kilo. Den andra skylten. Den andra. Reserverar för barn med 12. Fuck them kids. Vad sa du? Nej, jag sa bort med kids. Hur går det med survival? Det går fett bra, så jag sover här i natt. Fuck the hell. Ja, vad mysigt. Kan man lägga på sig en liten filt och ligga här? Elinor, du vill inte vara med naturlivet? Nej, det här jag är försöker. Jag ser att du lyckas bra med det här. Passar in rätt bra. Ja, testa och dra den. Okej, fart. Är det fart? Nej. Vad gör du, Martina? Ska jobba lite. Jag sätter upp satelliten så vi har bättre survival mode. Ja, exakt. Allihopa, som ni ser, det är en rejäl survival mode här. Vi har hela läget här. Jag hade ingen aning om det skulle vara så här, helt ärligt. Men det är good times. Kolla på det här. Blir det för varmt? Då blir inte det för varmt. Man har avsvalkande pool här. Från LA till det här. Martina, hur går det till med survival? Varför gömmer du? Jag menar inte, jag lägger mig. Wasakatom! Du låter så här, du är så här Erik autistisk pojke, du vet, när någon försöker typ så här anfalla honom bakifrån. Wasakatom! Ah, mitt finger! Jag glömmer mitt finger. Vart fastnar den, Robban? Mellan nätet och ja. Wasakatom! Wasakata faktiskt. Wasakata! Fy fan vad värst. Folk bara kör runt på traktorer. Jag hoppar upp på den här. Tjena! Tjena! Är det bra? Hur länge har du varit här? Jag har varit här i en vecka. En vecka? Ja. Jag har varit här i 3 timmar. Nice. Det är fett nice. Jag är i kyrkan, hörni. All right. Okej. Okay. Nämen, hur är du här? Jag tänkte spela en liten sång. What? Jag kommer ihåg. What the fuck? Du är såhär unexpected as f***. Vill du testa åka min Tesla här? Hoppa på. Vill du testa det? Testa, kom och hoppa på. Du får åka gratis, bara för dig idag. Där, gråa sittplatsen. Survival time allihopa. Vi ses på campet istället. Oh hell yeah. Åh, Robban, hur är vattnet? Ja, jag ska fånga fisk, det är kallt. Jag kissar.
Det är bra. Alltså jag var ju taggad och badade, men om Robban säger att det är kallt, då är det kallt. Jag blir sjuk när det är kallt, jag vill inte bli sjuk. Vad fan sa du? Vad sa du pussy till mig? Lyssna, jag kommer kasta kniven. Vem ska få den? Alltså det är kallast jag känt i år. Nej, jag går upp. Kan vi inte göra en sån där vi hoppar ihop så här? Vadå för något? På tre, att vi hoppar lite tillsammans. Och så kommer du inte hoppa? Jo, jag kommer hoppa. Du är en slirig jävel, jag vet hur du tänker. Jag är inte alls en slirig jävel. Jag är extremt genuin och väldigt snäll, jag lovar. Varför litar jag inte på det här? Det här är jättekonstigt, what the fuck? Sad story by Eleanor. Sitting alone, water's too cold, oh no. Och Robban bara smattrar i vattnet. Här är vi i alla fall survival kit. Vi har lax. Bro, hade vi lax? Varför går jag ner och fiskar efter lax? Fisk i laxar. Bara du kan fånga upp någon så här grodunge eller någonting så blir det bra. Sjögräs, då är vi kan sushi. Oh, my brother. My brother. Ja, hörni, vi har lite lax här. Vi har potatissallad. Det är allt ni behöver. För survival. Vill ni survival? Då käkar ni lax och potatissallad. It's just the best. Vart är vi? I Finland, tror jag. Jaha, vadå då? Jag fick sms här. Välkommen till Finland. Vi börjar surfa där. Så att, det var lite längre båttur än vad vi hade räknat med. Se på det. Välkommen till Finland. I Finland gäller följande priser. What the hell? Då är vi i Finland allihopa. Vi är i Finland och vi ska överleva i survival. Hittar asa istället och bada på. Sen kan du inte bada, men det är askallt. Don't hate the player. Hate the water. Det är fan svinkallt alltså. Jag tänker inte hoppa i. Robban har varit i. Han säger att det är skönt. Var det skönt, Robban? Så kallt var det. Om Robban säger att det är så här kallt, då är det fan kallt alltså. Samtidigt, vi är i Finland. Då kör vi. All right. Oh, jävlar! Det här är livsfarligt. Det här är inte survival. Tänk om det finns kräftor där. De biter dig i stjärten, då är det kört. Alltså. Det är bakterier och allt möjligt alltså. Nej, jag tänker inte bada alltså. Jag... Save me, brother! Come on, bro! Come on, bro! Survival. Survival. Säg igen, min passion. Survival, jag kan inte. Vadå? Har du alltid kalsonger på när du badar? Ja. Varför? Jag vet inte, det är en grej, typ Nacka tror jag. Alltså, eller... För att man har stora badshorts som är sköna. Och när man dyker så flyger badshortsen av. Och så har man kallingar som protection. Det är fair enough. När du sa man har ju stora, då tänkte jag inte på att du skulle säga kallingar. Jag har sån här. Just nu, för det är så jäkligt. Eller vad, ska inte du bada? Nej! Hörru, Robban, aldrig livet. Jag tycker hon förtjänar en stor, fin kram. Nej! Ja, det är så himla gulligt. Vad är en kram? Ska jag ha en kram? Åh, oh, nej! Det där är vackert. Nej, kolla hit. Så måste vi kolla på dem. Det är vackert. Det är vackert. Ja. Ja. Det är sånt som är på film som... Det är, ja, på, film. Är på film. Det är på film. För er. Och jag kan säga att det är på riktigt. Det är på riktigt. Wow, Petra vid rumpa! Det är riktigt kärlek. Ja, den åker upp där. Den gör det. All right, nu går vi vidare. Nu går vi vidare. Det är fan 18 plus. Peggy 18. Nej, vad blöt du blir. Definitivt 18 plus. Stäng av nu! 18. Survival allihopa. För att köra riktigt survival, då måste man bada i kallt vatten. Enligt Robban är det riktigt kallt här. Survival! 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 Okej, okay, survival. Jävlar vad det är hållt. Nej, fan, nu blev jag Spider-Man. Nej, men chilla. Okej, okay, vänta. Stopp, stopp. Paus. Vänta. Survival. Det var inte ens kallt. Varför ljög ni för mig? Det var inte ens kallt här. Okej, okay, det är kallt. Åh, oh, shit, det är kallt. Survival. Vad var det? Ah, survival. Ah! Survival! Help! What? Det är fel, du ska ha den här delen. Ja, oh, men vad fan? Det här är min punkt, den har aldrig varit så lik. Nej, nu har han båda grejerna. Hur ska du göra det nu? Hej! Robben, survival! Survival! Nej! Åh, jävlar! Hej! Fan, nu blev det pinsamt.
Nej, du har snor i näsan, bror. Alltså, jävlar, vilken snor. Nej, är det så? Oh, jävlar. Om någon har snor i näsan, då säger man till. Om någon har något mellan tänderna, var en broder. Hey, var en syster, säg till. Snöre, alltså. När man vill bada men ingen vill bada med dig, då får man tvinga folk till att bada med dig. Nej, jag har en sån här. Så. Survivor! Survivor! Ta hennes telefon. Jag vill inte! Du ger en kram. Jag vill inte ha en kram. Ni ser jättefin ut på bild. Kan jag få en puss? Jättefur! Funhouse active. King of the palace. Rubber like Malcolm. Ball the fist in the air to the fast lit. Yeah. Klockan är snart 8 och jag ska inte ljuga. Man blev trött. Man blev trött av att bada. Och man blev trött av att inte ha ett mål. Vi ska i alla fall flytta ut. Så vi kommer åka till en annan ö. Så vi flyttar över allt vi har. Och så drar vi vidare till en helt annan ö. Och där blir det headquarters. Och där, Robban. Där är ödeö alltså. Där är survival. Där är survival. Så nu tror att survival har hänt. Survival har inte hänt. Oh shit, you not. Alltså vänta bara. Tjejerna där hjälper oss att flytta över alla våra grejer. Men vi vill paddla. Det är så här. Man vill inte. Man vill sitta i en båt. Det är en motorbåt. Men kom igen. Kom igen. Vi vill kunna använda våra muskler, det är survival. All right, nu är det dags att inta kanoterna. Ja, nu kör vi kanoterna. Ja, nu kör vi, nu hoppar vi in där. Är det igen? Vi får inte vara höjda nu. Ooh, what's up thug life, vad tror ni? Ni ska få se nu, det är de här vi kommer paddla med till andra ön, check in. Det är inget skämt, de är gjorda av järn. Svälter de, då är vi alla döda. Är det något taget på det? Jag är taggad. Det är kul att paddla lite. Martina, du vet hur det ligger till. Jag vill sitta bak. Nej, du får inte sitta bak för du kommer köra vem helt egen. Bak? Vem är bäst på att sitta bak? Nej, men jag vill sitta bak. Jag vill styra. Den som kan styra ska sitta. Ah, nej, nej. Ja, men jag kan styra. Ja, fast du får ta en egen. Va? Jag är ledsen. Jag vet att jag kommer välta med dig. Så det är så här, jag är ledsen. Vilken är bäst? Jag älskar dig som person, men alltså, du får ta en egen båt. Jag tog hit dig. Nej, vi sitter på kajaken. Jag får paddla med en hand för att filma det här. Martina styr. De är där borta. Okej, okay, alltså det här är spännande i alla fall. Men kolla på utsikten. Det är fett nice. Alltså. Fett good times. Åh, jävlar. Där är de. What's up, y'all? What's up, gang? Oh, we reached the land. We made it. We fucking did. Right, honey. Vi på ön. The hat shit's going down. You like it? Ja, det är fint här ute. Det är fint här ute. Dessa vikingar, nu ska vi ta tillbaks. Bror, du är viking. Ja, just det. Jag är inte ryss. Jag skojar bara. Jag är viking. Jag har min båt. Den ligger i min bakficka. Kan du berätta, vad har du för erfarenhet av camping? Jaha, den erfarenhet av camping jag har, det var från förra året när vi gjorde vår 24 timmar på Nödö. Det här blir andra gången alltså. Eller jag har gått på scouten för länge sedan, men det känns inte så stabilt. Jag var typ 12 då. Jag heter Elinor och jag har verkligen noll erfarenhet av camping. Min erfarenhet av camping är vad då? Ja, vad är det? Min erfarenhet av camping är att det är fett trevligt. Det är lite myggigt. Och man måste sätta upp tältet på ett sjukt bra ställe om man vill sova bra. Och ni vet ju att jag har lagt massa kottar tidigare för att det är bra för massage. Så vi får se hur mycket kottar det blir nu. Vad säger du? Min erfarenhet av camping är awesome. Jag är fett taggad. Jag vill se solnedgången. Kom. Hej då. Nu går vi. Hej. Janne, man heter Bald Gazer, man har erfarenhet av camping så är mycket bra. Jag fått campa när jag flyttade till Sverige, sprang genom skogen, tog kajak ut i vattnet, jag tog en haj, jag dödade hajen, jag bet upp den. Jag såg ut blodet. Min erfarenhet av camping, den är brutalitet. Jag vet hur man överlever i naturen, blinja konstigheter. Jag ska sätta upp ett tält med bra utsikt, bra mark. Vi ska grilla mat, det blir trevligt. Sätta upp tält. Jag har bra tält här. Det här är quality tält. Om man vill ha bra liv, man måste ha quality liv. Du har inte quality. Vem är du? Lyssna på mig. Vi måste hitta bra ställen. Det här är mark. Kolla mark. Kom, jag ska visa dig man. Kom, kom. Marknivå, marknivå. Det är mark. Bra. Vi har talltält. Vi har guttält. Man vill göra det fort för man vill inte sätta upp tält länge. Man vill gå och dricka öl och grilla saker, eller hur? Ni vet vem jag pratar. Man har en instruktion, det kan man torka sin röv med sig. Där, som en riktig man, gott att äta det. Bra för tänd. Lyssna, allvarligt. Du vill hitta bra ställe och sätta man tält på. Det ska vara jämnt, bra, lite kottar här, där. Ja, inga problem, bra för ryggen. Så de sätter upp tält där båten. De har regnskydd, okej? Okay? Det är bra, de fjolar.
Regn, lite regn, ingen skada, inget problem. Min familj, bönder, vi sätter plantage, regn, det är bra för plantage, bra för mig. Represent, Madeira. Survival. Det här är insidan tält, utsidan tält. Insida, sen, först utsida. Dålig utsida, det spelar ingen roll hur bra insida. Ska vi sätta kameran så den kan vara på timer? Varför? Har du inte händer? Du kan inte hålla kamera? Du spaghetti händer? Du mycket spag? Jag kan hålla. Kolla på det här. Jag har inte ens gått i gymmet. Gener. Fan alltså, jag tror man ser en farsa. Jag minns inte vad jag gör. Hur går det? Jag hittade yxa i Survivor Kit-lådan där. Där med allt. Tändvätska, ved, yxa och såg. Kolla här, vi fixar eld. Oh. This is no survivor. Det här är fan till Stockholms skärgård lyxlivet alltså. Det mesta är ju Lenors, men... Eller, vi har fixat ert här ute i naturen. Jag har med mig. Jag äter bär, jag svär. Ja, det är riktigt mysigt. Kolla in på den här utsikten. Alltså, allt här är verkligen good times allihopa. Kul att ni hänger med också. Eller hur ser ni? Ja. Undrar vad det här är, jag har aldrig fattat det här. Vet ni vad det här är, varför man bygger det på det här sättet? Jag har faktiskt ingen aning. Om ni vet, då kan ni skriva det i kommentaren. Det är good times. Då kan man grilla lite mat vi köpte tidigare. Och sen är det bara njuta av kvällen. Tälten är uppe, båda två. Jag kommer visa er Robbans tält också. Så nu är det bara njuta av kvällen. Och sen imorgon är det en ny dag. Idag var riktigt nice. Faktiskt riktigt, riktigt nice. Det smakar bror, alltså det är skitgott. Eller nog, vad är det här? Jag vet inte, en nytt påhitt. Det är morötter som man doppar i potatissallad. Men 1-10. Det här är jäkligt. 5. Okay. Det funkar. Men det är inte 5, nej. Det här gjorde jag när jag var real survivor. När jag var uppe i Norges berg och bestigde berg och grejer. Det här är ju survivor shit alltså. 10-10. 11-10. Egenfångad varmrökt lax, vad är det då? What? Okej. <Okay. laughs> Funhouse active. King of the palace. Rubber like Malcolm. God morgon. Eller god morgon till oss. Vi försöker att vakna lite tag. Vi har gjort korv och vi har grillat halloumi. Det är fett nice. Klockan är typ 12 just nu. Det är survival mode. För det är mål. Det har regnat väldigt mycket i natt. Robban kunde inte sova tydligen för det regnade in på hans regnskydd. Vi har inte behövt det. Mitt tundra tältet. God bless you pappa för det fina tältet. Det är nice frukost i alla fall. Lite habanero-korv. Det är jättekylig i min mun just nu så det är därför jag pratar så här. Jag skulle jättegärna vilja ha typ så här mjölk eller något. Vi har inget. Ja, det där är bra. Potatissallad. Kommer packa upp här. Kanske skjuter den. Vildkyckling eller någonting, käka den. Nej jag skojar, det finns ingen vildkyckling här ute. Men om det hade funnits. Snart så packar vi ihop i alla fall. Och så beger vi oss tillbaka mot Scoutön. Och om varje bra survival så är det ett bra rescue team. Vårt rescue team är nu här. Och helvete, de är snabba också. Det är Ferrari för fan, kolla. Robban, akta loggan. Där har vi det. Kommer lämna den här ön så för vi vidare till helt annat ställe. Så häng med. Survival. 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 Så, sätt dig ner, nu kör vi. De börjar nu. Mina vackra damer ror ut i vattnet. Min pappa en gång sa, han sa bald gazer. När kvinnor ror, du ska låta dem vinna. För då de blir lyckliga. Gör dina kvinnor lyckliga. Hoppa i. Du snackar med vinnarskallen nummer 1. Vadå låta dem vinna? Kom. Nej, vadå? Säg inte det. Okej, skoja. Lyssna, vill du känna på naturliga aromer? Okej, vi kör. Jag trodde du var med dem för. Vad gör ni? I natt sov jag så sjukt bra. Det var lite kottar, ni vet att jag gillar det. Och det åskade så himla mycket. Och egentligen, jag är fett rädd för åska. Alltså jag tycker det är så magligt. Så I'm a survivor, I survived. Alltså i natt åskade så mycket så jag mådde skit. Vi hade ett underlag bara, eller Elinor, hon var snabb och tog det direkt. Så jag sov på kottar och grejer. Alltså jag mådde alltså, så skit som det regnade. Alltså jag vet inte, och vi hade det här regnskyddet. Och det bara lät och blåste och skakade. Och bara, jag gick ut, plockade stenar, la det på, jag vet inte, sen kunde jag somna vid 5. Upp vid 9, jag mår inte bra, kom vi dra hem. Sov, jag sover inte. Tänk det kommer djur, pissa på tältet. De måste ut och döda det, eller hur? Plus vi måste grilla. Så jag sov, med mitt öga öppet, alltid. Min pappa lärde mig. Så, nej men det var bra. Sen hon, Martina, hon sov bredvid, hon snarkade. Sen mitt öra, du vet, jag trodde jag hade en insekt i öra, det var Martina på sidan. De andra säger att det är Oskar, jag hörde ingenting. Jag sov med ett öga öppet, men egentligen, jag sov djupt, jag hörde ingenting. Bara Martina.
Det här är inte survival. Det här är, jag, lyssna, jag survive, jag ska berätta, jag survive. När jag flyttade till Sverige, jag sprang genom skogen, polisen, de var efter mig. Då jag sprang så där, han kastade tillbaka och så, då det var survival. Det här är good times, det är inget problem. Så nu vi ska äta mat och sen vi ska tillbaka. I natt så åskade det, var värsta ovädret. Jag har ju inte campat förut, så det var en ganska traumatisk första campingupplevelse. Men jag tyckte vi skötte det bra. Jag vet inte om Robert sa det, men han fick ju gå ut och lägga stenar på vår pressändning. För att det smattrade så högt, alltså vi kunde inte sova. Och sen sov vi skitbra. Och så med Robert är bra, det känns tryggt att ha honom där. Speciellt nu när vi sover ute i vildmarken. Jag tror att han skyddar mig om det kommer någon. Och så är det bra, han är som ett element, så varm. Jag frös inte. Rekommenderar du folk att tälta? Ja, jag rekommenderar folk att tälta. Jag tycker att det här, kanske välja lite bättre väder än vad vi hade. Men det funkar bra, tälta på. Survival! Den sista utmaningen, vi avslutar survival series. Vi kommer ner från berget. Det är en lutning på 20 meter. Kanske ännu mer. Jag ska göra min bästa. Jag kommer inte klara det här. Jag klarar ingenting i livet. Det är som en överlever ut i vildmarken. Tack för att ni kollade på det här avsnittet. Uppskattar alla er. Kom ihåg, sprid kärlek och survive. Men nu drar vi, där har vi vår lilla båt som väntar på oss. Ha det bra allihopa.